God morgon. Det är lite frost. Lite sådär på taken. Det är tur att det i alla fall inte har snöat idag. För vi ska ju köra ner till Trelleborg och byta till vinterdäck. Men jag ska hoppa in i duschen, tvätta håret, duscha. Och jag måste skynda mig lite för klockan är ganska mycket. Jag försöker bara skynda mig så mycket som möjligt nu för att vi ska snart köra. Varför ringer någon mig från Afghanistan? Jag vill hinna föna håret lite också så att det torkar idag i alla fall. Och sen så har vi några grejer som vi ska ta med oss också. Primersarna som jag köpte på GK:s TV ska vi ha med. En förpackning med blötmat för våra katter vill inte äta det. Och en matlåda. Så det ska vi inte glömma. Mycket stor risk att vi glömmer det ändå. Här har ni dagens outfit. Väldigt svårt att se. Här är en palm och en lampa i vägen. Men det var den här tröjan jag köpte på GKs. Ja, och sen de här leggingsen som jag också köpte på GKs. Mitt hår är lite torrare i alla fall. Men det får torka under dagen. Men vi behöver köra nu. Åh nej, vi måste skrapa. Hallå. Nu ska jag släppa ut de små. Hej. Hej. Hej barnen. Hej. Hejsan, vad stora ni har blivit. Hej, Signe. Kolla så söta. Oj vad de springer. Ska vi hälsa på Sebbe? Ja. Och Sigge. Hej Sigge. Hej. Hej. Sen är de sådana varmköpare så man kan ta någonting för andra. Det har vi liksom aldrig haft problem med, men de snor allt och de ska ha mat hela tiden. Ja. Hej. Mm. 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 Då är det så illa då. Det är full size. Nej, jag är det. Är det full size grejer? Så det är inte bara sådana små provtester liksom. Du börjar pissa ut och tingla. Mamma. Oj. Jämfra. Det är den borken där. Nu känner du bara inte att det är en katt som pissar på mig. Det är textilen här nu. Är det den? Ja. Ja, det var inte så bra. Det är som kiss. Ja, vad tyder det? Vem fan ligger nu och pissar rätt ut? Ja. Det är väl hundra. Alltså, vad söker de här? De ser likadana ut också. Ja, nästan. Det är bara fötterna. Han är svartare och större, ja. Sen är han lite svartare i ansiktet. Har han större här nu med? Ja, ja, det är han. Mm, det var en öppna vän igen. Torkade inne. Nu sprudar jag över den där. Det är ganska i denna. Nu sätter han på diskbänk. Mm.
Jota. Jota. Oj. Ja, var de jobbiga? Ja. Tog de din svans? Ja, oh, det är ju på dig. De har typ samma färg som mattan. Mm. Oj. Mått. Har du ljud, Sebbe? Ja. Jaha. Jag tänkte, har vi en katt till här som inte... Oj, vad de springer. Titta här nu. Oj, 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 oj. Mäu! Ja, men där blev det till dig här också. Så. Den resten har sin i morse. Du kan inte få allt på en gång. Oj, äter de ris också? Ja, ris. Snodde de av din mat? De små råttorna. Nu har vi fått vinterdäck här på bilen. Hon var nog intresserad av vad det var för någonting. Men det är lite otippt att det här att hon skulle bli... Ja, men det var det också som att det är så skönt. Sture vill leka. Sture vill lekig. Sture vill lekig. Nu ska vi äta middag. Nu blir det efterrätt. Hej Selma. Hej Selma. Hej. Oj vad mörkt det är. Hej Siri. Hej. Hej. Hej Selma. Hejsan. Hejsan. Vi fick varsin chokladkalender. Jag ska bara byta till min pyjamas. Och så tänkte jag att imorgon ska jag hinna med att byta lakan och att vi byter pyjamas och sånt så allting är rent. Men vi ska spela lite nu. Och sen vet jag inte om jag och Sebbe kanske ska kolla på TV, för vi har börjat se en ny serie på SVT Play faktiskt. Sveriges historia. Faktiskt jättebra. Vi har sett ett avsnitt, så tänkte vi nog att vi ska se ett avsnitt till. Vi har två avsnitt som vi inte har sett. Hej Selma. Hon har springer hon runt här och luktar på oss och på allting vi har haft med oss. För att de luktar ju, alltså grejerna luktar ju av Signe och Sture och Sigge. Så hon blir ju helt hissa och undrar vad det är. Vi ska ju ha med oss Selma och Siri i jul ju, när vi ska till mina föräldrar. Så kommer vi bo där i någon dag. Så då kommer ju Selma och Siri få träffa Signe och Sture för första gången. Så vi får se hur det går. Men jag tror det kommer gå jättebra, för jag tror faktiskt att de kommer ha det ganska roligt. Så de kan leka en massa. För de är ganska lika. Och typ lika busiga. Så jag tror nog de kan ha kul tillsammans. Eller läxa. Ah, kul, kul. Jag ska försöka sätta upp håret bara så att det ändå håller sig något sånär i natt. Alltså det kommer se för jävligt ut imorgon ändå.
Det är därför det är så himla mycket lättare att styla håret rakt. Men typ så här och så solmössa på ovanpå. Jag ska poppa popcorn. Jag blir jättesugen på det och jag köpte ju det igår. Och så ska jag kolla på TV. Kanske spela lite Stardew Valley. Imorgon ska jag ta sovmorgon för jag har inte sovit ut en endaste dag den här veckan. Så jag ska passa på imorgon. Så jag ska stänga av mina alarm här. Så jag kan sova fritt. Ska jag fylla på er mat? Sådär, varsågoda. Jag råkade bränna dem lite. Fuck. For this moment, I wasn't sure what, how he was gonna handle it, what, but I was just like, this was for me. Vi fick ju på vinterdäcken nu. Min fader var ju så snäll och bytte däck till oss. Och han lyckades stänga servicelampan plus den här varningslampan som har varit igång. Vi har ju försökt få tag på verkstaden för att kunna boka tid för det i flera veckor. Och de har inte svarat den nästa gång när vi har ringt hit. Men Rogge hittade typ en video på YouTube på om man kunde göra det själv. Och så lyckades han stänga av det. Så det var ju skönt att det har försvunnit i alla fall. Och skönt att ha vinterdäck. Så är vi redo för snö och is. Och sämre underlag. De här popcornen var goda. Jag köpte så här smörpopcorn. Annars köper jag alltid så här naturella. God smak, men de blev lite brända. Men jag ska spela mitt lilla Stardew Valley nu. Fram tills jag ska sova. Och som sagt, imorgon blir det lite sovmorgon. Jag hoppas verkligen att jag kan sova ut. Alltså, jag vaknar alltid nästan vid samma tid. Så även fast jag så här tänker, oh jag ska sovmorgon. Så blir det typ aldrig så. Men jag känner mig väldigt trött. Så jag hoppas jag kan sova lite längre i alla fall. Men annars så får det faktiskt vara allt för idag. Ni får det så jättebra. Så ses vi i morgon igen. Hejdå! Thank you.